Hej, nu ska jag berätta en del om mig själv, om min autism och skolgång sedan tidigare med mera. Jag heter Christian Svensson och har alltså diagnosen högfungerad autism, som också sägs vara en variant av Aspergers syndrom. Enligt mina föräldrar så fick jag diagnosen högfungerad autism någonstans i 6-årsålder tror jag det var, men har alltid haft det sedan jag var liten ihop med epilepsi när jag föddes. Men min epilepsi kunde jag få bortopererad som tur var 1989 när jag var 10 år gammal på Sahlgrenska sjukhuset i Göteborg. Under min uppväxt så har jag som högfungerad autist upplevt och varit med om mycket både gott och ont både hemma i familjerelationen och i olika skolor som jag gått i Skövde och Uddevalla. Min skolgång har alltså inte varit den allra bästa på 1990-talet. En gång i en taxi på väg till eller från Billingeskolan i Skövde så var det en assistent eller fröken som hette Marianne Törnqvist som uttryckte och sa till mig i taxin att hon vid ett tillfälle inte ville höra på mina kommandon när jag sa något speciellt uppvarvad eller upprörd som autist. Det tyckte jag inte om då på den tiden, kommer jag ihåg, med detta bemötande mot mig. Jag har även som autist en gång inne på Billingeskolan i Skövde när jag var liten blivit släpad på golvet till ett annat klassrum av en som hette Inga Brevik, tror jag det var. När man på den tiden inte fattade och förstod hur man skulle bemöta mig som autist i skolan om jag var upprörd och ville olika saker bestämt. Ett annat minne jag har var på Ramnerödsskolan i Uddevalla där det en gång var en annan tråkig fröken vid namn Marianne Wallman som inte tyckte om när jag en gång tog och klappade henne lätt på axeln eller något som då i sin tur vände sig till en magister som hette Karl-Erik som jag hade och ville att jag skulle förlåta fröken Marianne Wallman bara för en sådan sak för att jag bara menade väl genom att ge henne en lätt klapp på axeln. En annan gång så skrek hon i klassrummet till mig i min bänk att jag skulle vara tyst när jag en fredagsmorgon ville göra en elev glad med en ritad teckning i uppehållsrummet som jag då försökte vilja förklara för fröken Marianne Wallman. En annan gång blev jag utsparkad helt från Ramnerödsskolan i Uddevalla bara för att jag släppte en tyst fis i klassrummet. Hemma i min familjerelation som autist har jag även också råkat i luven med mina föräldrar stundtals, liksom med fröknar och lärare i skolan på 1990-talet på grund av för dålig kompetens, kunskap och förståelse om just hur man ska bemöta mig som autist, liksom många andra fler autister. Och min stora syster som nu bor i Skövde har 2 barn och är gift har nu totalt brutit kontakten med mina föräldrar på grund av en del incidenter i familjerelationen. Det tycker jag är tråkigt och synd. Både jag och mina föräldrar saknar hennes mänskliga kontakt. För övrigt när det gäller mina intressen som högfungerad autist så kan jag nämna att jag var en baddare på att åka skidor i Skövde på berget Billingen när jag var liten som mina föräldrar då tyckte att jag var duktig på. Numera så har jag som favoritsport bowling sedan 11-årsålder. Bred musiksmak på olika språk och viker ibland pappersfigurer i olika färger som är en japansk pappersvikning och som kallas origami. Jag kan också nämna att min mamma har många gånger sagt att det inte finns någon bra hjälp att få inom kommunen från olika människor om man beviljar något och har olika önskemål om något för framtiden som föräldrar och autist. Men det tror inte jag på. Den rätta hjälpen med och inom allt för ett bra liv som autist finns alltid någonstans i hela Sveriges land och på jorden. Frågan är bara var. Det gäller bara att hitta den. Det finns alltid lösningar på allt. För det mesta så är det alltid min pappa som får stå i och bråka med kommunen och göra allt och lite till för min skull för att jag ska kunna få en bra framtid som autist. Min mamma klarar inte av att påverka i så mycket när det gäller olika människor i kommuner och omsorger för mig. Jag som högfungerad autist tycker inte ärligt talat att alla människor inom kommunen, vården, skolan och hemma har tagit och respekterat mig som den jag är på rätt sätt i allt alla gånger. Med rätt förmåga, kompetens, förståelse och kunskap när jag i tidigare ålder haft en del starka temperament och fått utbrott och signalerat mina känslor om olika saker och sagt till och ifrån om olika saker. Det har varit för mycket motgångar och motsägelser inom kommuner, vården och olika skolor mot mig och misstolkningar när det gäller autism och ett annat sätt att fungera på som autist, var jag än befinner mig helt enkelt.
Jag vill att alla ska ha klart för sig, att alla får ta mig som jag är så länge jag lever med min högfungerande autism och kommer alltid att vara det var jag än befinner mig i Sveriges land bland olika människor. Och så länge man är lyhörd, går tillväga och bemöter mig på rätt sätt, med rätt förståelse, lyssnar på mig vad jag försöker vilja ha sagt, gör som jag säger, tar det lilla lugna och tar mig som jag är på jorden, som en bra och intelligent människa i allt och lite till, så är jag hur snäll, käck och lugn som helst. För man ska veta det att man kan inte begära, kräva, förvänta sig och ta för givet vad som helst av en autist som har en ojämn begåvning i olika saker. Som autist så är man mer eller mindre bra på olika saker beroende på vad man har för förmåga och intressen. Jag som högfungerad autist tycker att det är viktigt att tillgodose varje autists önskemål och villkor på ett bra och rätt respekterat sätt. För det är många gånger så som min mamma brukar säga som ett ordspråk eller talesätt ibland, att det är för mycket prat och för lite verkstad inom olika kommuner, skolor och inom vården. Många gånger när det gäller att ge rätt hjälp och stöd för mig och många fler olika autister med rätt kompetens, kunskap och förståelse för handikappet, för den man är och vad det innebär. Många inom kommuner, omsorger, skolor och vården bara snackar och tycker en massa hit och dit. Men det gör aldrig något praktiskt för en som autist. Att man har fått en diagnos som autism och bär på i sitt liv och i sin vardag kan man faktiskt inte rå för. Några nämnda vanliga problem vid autism är svårigheter med socialt samspel, kommunikationssvårigheter, olika avvikande beteenden, tics, perceptionsstörningar. Man kan känsligt reagera lätt på små ljud som kan upplevas starka. Man kan reagera lätt på lätt berördhet om någon tar på en, koncentrationssvårigheter, man är känslig för stress med mera. Man har också många specialintressen.